Vad var det du sa, Björn? Jo, jag sa det att man försöker att skapa ett matland, men just det här, titta er omkring och vi står mitt i matlandet redan. Det finns. Det är här. Vi behöver inte leta liksom. Det finns här. Vi behöver inte skapa något nytt. Mycket bra. Ta nu och hem och